greier jeg hver dag. Det blir som et andre hjem. Jeg kommer til en treffpunkt. Träffa andra likasinnade. Det är det som är det fina, va? Douglas Olsson heter jag. Jag flyttade hit till Norrköping för, ja, det är 6 år sedan nu. Marianne Andersson. Jag bor bara ett kvarter härifrån. När man kommer in så här så blir man ju väl mottagen. Så var vi 6 stycken som träffades 5 gånger och pratade om livet som gamling och ensamstående. Och det var väldigt, väldigt givande. Det var trevligt, men lite jobbigt tyckte jag efteråt att man talar om mycket som man kanske inte pratar med andra om och sådär. Men man behöver ju det också. Och säger kanske saker som man inte säger till sina barn eller sina barnbarn. Utan då är man liksom jämlikar på något sätt, va? Sitter i stort sett. Och det är förvånande, va? Hur likartade våra situationer är. Man tycker när man sitter ensam hemma i lägenheten att man är unik. Det är ingen som har det som jag har det. Det är ingen som är så ensam som jag är. Och så träffar man andra i samma situation. Ja, men det är inte så annorlunda. Vi är fler som har det likadant. Och då blir det en samhörighetskänsla, va? Vad som händer och sker ute i världen och vad som händer här och om det är någon som är dålig pratar vi ju. Hur den kan må och sådär då. Och sen har vi väl lite sådana här roliga grejer, vitsar och sånt där ibland. Någon kommer på. Så det är trevligt. Jättetrevligt. Att få öppna upp, få in. Det är jättebra. Det är det här att möta andra människor då. Och fixera någonsin om limpan. Och jag är rätt så pigg på att söka rätt på vad som finns att göra. För jag känner att jag har behov av att prata med folk, för jag är ju ensamstående annars. Va? Och nu går jag i en sån här kurs för handhavande av mobiltelefon, som också är fantastiskt bra. Ja, man går ju igenom hur man ska sköta mobiltelefon, ringa och smsa och ta kort och allt sånt där. Ja, det säger ju mest det att det är vårt andra hem, som sagt. Det säger alla är de här som går där. Kroppen är sliten, men han är bara att kämpa på, säger jag. Ja.